God morgon allesammans och välkomna till en ny vlogg. Om ni undrar varför jag låter som att jag har blivit överkörd, då är det nämligen så att jag var iväg igår till min vän Jenny. Vi drack lite vin, hängde lite hemma hos henne med några vänner. Men hon har två stycken katter. Och för er som inte vet det, är det någonting som jag är dödligt allergisk mot, så är det katter. Jag är lite allergisk mot min egen hund, men det går liksom ganska bra. Men katterna, så många timmar som jag var där igår, kaos. Så jag mår lite smådåligt, men det börjar bli lite bättre nu. Jag har duschat, jag har tvättat ansiktet och så. Och framförallt snorat ut allt snor. Så det kommer att stadigt bli bättre här på bara närmaste timmarna. Idag så ska ni få följa med på julpynt. Alltså om ni tittade på förra vloggen, vilket ni absolut borde göra. Och nu märker jag sätta er här i mitt lilla badrumsskåp. Om ni inte har sett den vloggen, så borde ni definitivt göra det. Men jag och Fredrik var och köpte massa julpynt i förra vloggen, vad det nu blir, för några dagar sedan. Och jag ska bara ta på mig lite sickaplast för på alla mina såna här supertorra nu då, eftersom jag har suttit och fnysit ut allting. Så är jag svintorr här nu då, och röd. Så ska vi julpynta idag. Jag tänkte först och främst börja den här vloggen innan vi gör någonting annat. Hallen är för övrigt klar. Jag ska visa er den alldeles strax. Jag står ju i mitt badrum nu, som ni förstår. Och det var en vattenläcka, en rejäl sådan. Vi har inte fått exakta besked, mer än att det kommer behöva fixas. Och för er som då inte, sen har jag fortfarande lite kvar min brännskav här som jag smörjer lite extra. För er som inte då liksom hängde med riktigt vad som hände i förra vloggen, det gjorde nog inte jag heller riktigt. Det har varit en ganska det har varit en ganska hetsig vecka liksom. Och de har varit här och tittat lite och så. Efter den här helgen så ska de komma och titta lite igen. De kommer berätta hur typ tidslinjen där de skriver upp badrum och så. Så jag vet ingenting om det. Och jag tänker inte låta det typ fuck my vibe. Jag hade inte tänkt att julpyntet blev så jävla omotiverad då, när det hände förra vloggen. Men det är klart att vi ska julpynta. Förhoppningsvis behöver vi inte flytta ut för att de ska renovera. Kolla min Grinch-mugg. För att de ska renovera först efter jul. We'll see. I have no idea. Men nu ska jag hoppa in i min vardag. Ni ska få se den färdiga hallen sen om en liten stund bara. Men nu ska jag snyta mig lite till, äta lite frukost och rulla igång den här dagen. Här är min Fredrik. Hej, hej. Han ska göra lite frukost. Alltså klockan är ganska sent. Men som ni förstår då, kanske på min tidigare statement, så var jag ute ganska sent igår. Och vi har gått upp ganska sent och sådär. Så, that's fine. Jag dricker kaffe ur min Grinch mugg. Oj, har ni sett så mycket snö förresten? Det är klart ni inte har, ni ska få se. Kolla! Igår var det helt, alltså det var ingen snö igår när jag åkte på kvällen. Och nu är det very snowy. Winter Wonderland. Okej hörni, men innan vi ska äta frukost, julpynta, alla sådana saker, så vill jag säga att den här videon, jag älskar att ha det gå på min rumpa just nu. Den här videon är ett betalt reklamsamarbete tillsammans med Emma Säng. Och när vi flyttade i våras, efter 3 år iväg i Göteborg, då flyttade vi hem till Kalmar igen, så införskaffade vi en Emma Säng. Och jag har ju gjort ett betalt reklamsamarbete tillsammans med Emma Säng tidigare. Jag har också pratat om Emma Säng egentligen hela året. För att är det någonting i hela den här flytten som vi är mest nöjda med, så är det våra nya säng. Vi har alltså haft den här sängen nu då sedan vi flyttade i, och nu flyttade vi då april eller maj. Och nu är det ju då snart december. Och alltså vi är så nöjda, vi hade inte kunnat vara nöjdare. Det finns en del saker som sticker ut med Emma Säng, men det som jag är mest taggad på är givetvis att Emma Säng har upp till 70% rabatt just nu på alla deras produkter, vilket är helt sjukt. Och med koden GRAS med 2 A, som alltså mitt efternamn Gräs fast AA, så får du 5% ytterligare på det reapriset. Och vi har ju då en Emma Säng Continental. De har också precis nyligen här nu, bara senaste veckorna, släppt en ny Continental säng som är lite så här, lite lägre, lite slikare, finns ju nya fina färger.
Och det är ju såklart helt fantastiskt. Så himla roligt att de utökar sitt sortiment. Men min absoluta favoritgrej med Emma, som jag inte kan stress enough, förutom den, det grymma prislappen liksom, det är att de har någonting som de har en sovgaranti kan vi säga. Det är alltså att de första 100 nätterna i din säng så har du fortfarande full returrätt om det är någonting med sängen som du inte gillar. Om den inte passar för dig, den inte passar för ert liv, färgen, vad det än är, så har du 100 nätter på dig att returnera sängen. Och Emmas säng har alltid fri frakt och fria returer, vilket är sjukt smidigt. Och som ni kanske kommer ihåg ifrån vloggen i våras, så var det sjukt smidigt att få den levererad. Det var inga konstigheter. Så förutom alla de här givna sakerna som fri frakt, fri retur, de 100 provnätterna som jag för övrigt inte har hört från någon annan någonsin, det är fantastiskt, så är det ju givet så att madrasserna ifrån Emma, alltså själva madrassen, de har alltså vunnit testfaktas bäst i test. Och det säger ju verkligen någonting om kvaliteten. Det här är inga små oklara tester där man testar lite över en helg, utan det här är djupgående avancerade tester för att verkligen få fram de bästa madrasserna. Och där har både Resor-madrassen och Emma Original madrassen vunnit, vilket är fenomenalt och så himla roligt. Och som sagt, jag tycker att de är skitsnygga. Vi har ju en beige variant som passar perfekt i vårat chokladbruna sovrum, och jag älskar den så mycket. Men vi älskar i alla fall allting med våran Emma säng och om ni har hängt på kanalen lite längre period, så vet ni ju att jag har haft otroliga ryggproblem som inte jag förstod att det var mycket på grund av, alltså mycket på grund av många saker, men sängen var en jättestor del. Och jag har typ inte haft ont i ryggen sedan vi bytte säng, vilket är, alltså jag är helt sjukt att vi inte gjorde det tidigare. Så jag älskar det, jag älskar Emmas säng. Jag är så tacksam och glad att få jobba med dem. Och det finns få saker som jag rekommenderar lika gott som jag rekommenderar Emmas säng. Så är ni sugna på att köpa en ny säng, då tycker jag verkligen att ni ska unna i det. Din sömn gör så mycket för din vardag. Det är en så otrolig, otrolig lyx att kunna sova bra varje natt. Och jag tror verkligen att du kommer sova jättebra i din Emmas säng. Så kika in på det för all del. Jag lämnar givetvis alla länkar nedanför i min lilla beskrivning. Och som sagt, det är upp till 70% rabatt. Det är grymma priser på sängarna just nu. Och du får 5% extra rabatt utöver det priset som står på hemsidan med gras. Och ja, så himla nöjd med min Emma-säng. Men nu ska jag gå äta frukost, för jag är hungrig. Fredrik, jag macka åt mig. Du är snäll, Fredrik. Ja. Här står lite skräp. Min familj var över igår. Eller min systers familj var över igår och vi åt Max. We need to take that out later. Under tiden som jag äter min lilla macka, så även om det är helg, så tar ju jobbet alldeles slut. Ni känner mig vid det här laget. Så jag ska bara svara på lite mail som jag inte har med igår. För trots att jag tyckte att jag inte gjorde någonting annat än att jobba igår, så hann jag inte. Och så är det med det. Så jag ska bara svara på lite mail och sen ska jag äta min lilla mackalicious med korv på. Nu tänkte jag visa er hallen. Här står för övrigt alla kalendrar, eller inte alla, men kalendrar som ska skickas ut till någon av er. Ni vet, för alla mina kalendertävlingar. Men här är alltså våra nya häl. Eller ja, ny och ny, men den är bättre begagnad, eller hur, Fredrik? Ja. Ja. Och där är lampan. Ja, det blev hur bra som helst. Nu är det ju dåligt stökigt. Jag har fått paket här ifrån Monkey som inte jag har öppnat än. Eller fått och fått, men ni fattar. Så här blev det, vad tycker ni? Alltså vi är så nöjda. Är du nöjd, Fredrik? Jag är jättenöjd. Jag bad Fredrik att ta ner färgen för att jag vet att ni kommer fråga. Den här har vi alltså använt. Och det här är samma för övrigt som vi har använt i... Den här heter alltså Perfect Wall Moss Green. Och det köpte vi på Bauhaus, eller hur? Ja. Och för er som inte vet det, det är samma färg som vi använde då i... Åh, oh, här är min fina Emma-säng. Men... det är samma färg som vi använde på väggarna här inne då, fast en annan färg. Jag kommer inte ihåg vad den här bruna hette, men det fanns bara en som var det här mörkare bruna. Och det är ju en väldigt fin och chokladig färg. Så ja, alltså gud vad det snöar utomhus. Perfect time to Christmas decorate, yes. Här har vi alltså samlat allt julpynt som vi har köpt. Okej, allmän tanke. Här borta tänker vi ju julgran, eller hur? Ja.
Och vi tänker då, den här öltunnan kommer att få hamna där borta i hörnet någonstans. Här ska jag plocka bort lite grejer. Vi har stjärna till det här fönstret. Alltså, jag kan inte komma på någonting mysigare än att det snöar så här mycket när vi ska julpynta. Okej, vi har ställt lilla whiskytunnan här. Och jag bar bort de här grejerna. Den här hyllan vet inte riktigt var den ska vara än. Den har ju varit i hallen tidigare. Och sen tänker vi ju då köra ut fåtöljerna lite. Och julgranen i hörnet. Men jag tänker typ, tror jag att vi ska sätta upp lampor och så först. Men julgranen kommer ju ta överdrivet längst tid liksom. För att alla de här kulorna ska ju snöras och sånt. Herregud. Vi har också köpt en klocka här som ni ser. Som vi ska sätta i köket. Ska Fredrik få göra sen. Okej. Det här är till julgranen. Vi gör en julgrans hög, Fredrik. Vi lägger den i fåtölj där borta. Den här julgran. De här köpte vi då på Ikea igår eller förrgår. Och de här är då, om ni tittade på min förra vlogg så pratade jag om att jag inte ville ha julkulor som ser ut som diskokulor. Och de här hade fin textur och mycket utan att vara diskokulor, eller hur älskling? Stämmer. Stämmer. Den ska vi ha till julgranen. Och kolla, jag köpte två små söta tomtar. Vad köpte vi de här? Biltema. Ja, Biltema var den ja. Och gulliga. Och sen köpte vi även, jag ville ju ha gröna julkulor som jag pratade om i vloggen. Du kan få två paket. Så köpte de här på Biltema. Fina. Varsågod. Sen köpte vi de här på Ikea. Det är alltså, vad heter det? Adventsljusstake. Adventsljusstake. Itwe. De är jättefina. De ska vi sätta ihop. De kan vi ställa här. Den ska vi göra snart. Först typ. Eller? Ja. Sen köpte vi en bock. Han var på rea på Ikea ju. 70 spänn typ. På Ikea köpte vi, eller var det här Ikea? Ja, den är Ikea. Men kolla vad det står. Vad var det här? Ikea med. Det här ska vi då byta i köket. Så de här kan vi ställa på bordet. De ska gå med till köket. Sen, just det. Assetten är redan bort. Vi köpte, när vi flyttade in i Kalmar så köpte vi nytt porslin. För vi hade sånt där skitbilligt Ikea-porslin som vi båda haft sedan tidernas begynnelse typ. Och då har vi här i sin. Och då fanns det inga skätter. Och det har inte funnits. Så nu köpte vi 8 stycken av skätter. Så det är också kökshögen. Här är lite mer julgran. Hej, har ni den? Hur är läget med dig? Ska du vara med i vloggen? Hej, hej. Knäpp hund. 4 stycken sådana här pärle grejer till julgranen. Jag hade aldrig sett sådana innan. Nej. Det är konstigt. Sen så köpte vi ett ljus. Det här var inte. Oj, tur att du räddade mig älskling. Det här var det du valde va? Ja precis. Det var inte ett julljus. Det här var ett av julljusen i år. Störtskön. Den luktar jättegott, jag vet inte vad det ska vara. Bär av olika slag tror jag. Och sen köpte vi hit in ju. Nej, det här är köket eller hur? Nej. Den jo. Gröna hit. Nej, den gröna är inte, det här är inte den gröna. Nej okej. Okay. Den här ska vi ha i köket tror jag. Och sen köpte vi också den här till köket. Klocka. Kökshögen. Och kolla, köpte också en söt ren. Jag vet inte om vi köpte den i förra vloggen, gjorde vi det? Gjorde vi kanske? Nej, ja. But I love him. Mm. Vad ska han heta? Hajje, vad ska han heta? Kan du berätta för mig vad renen ska heta? Men skit i den då för all del. Gullig du är. Jag fick världens nysattack så jag gick iväg en liten stund. Fredrik har börjat plocka bort, vi har panten borta i skåp, eller i hörnet bakom skåpet. Och där är elen för stjärnan och det sen. Så det har han plockat bort. Och nu ska vi göra ordet lite här och jag ska börja med att byta ut. Som sagt, jag köpte röda sådana här, vi har ju. Nu ska vi se om ni får någon fokus blommiga idag. Ska väl öppna skåpet och ställa er på min favoritplats igen då. Hello, hello. Nej men så ska jag byta ut de här blommiga. Små.
tabletter, heter det så, Fredrik? Ja, bostabletter. Bostabletter. Oj, vad vill du i Google nu då? Jag fick ström. Ja, hon fick ström. Nu så ni har jag satt er i skafferiet. Jag är så finurlig, tycker du inte, Fredrik? Jag sätter dem på alla möjliga ställen. Nu sätter jag bara ut dem röda. Oj, så juligt. Direkt, du vet, när de rött kommer. Och bara, nu är det jul. Eller? Tycker du det, Fredrik? Jo, nu är det jul. Står jag i vägen för dig? Nu står du i vägen för mig. Jaha. Story of my life, honey. Gud förbjude att man öppnar käften när någon står i vägen. Vill du ha hjälp? Nej. Åh, ni ser ju vad Fredrik gör. Han frågade mig nyss hur högt upp klockan skulle sitta. Alltså, det här är så roligt. Jag vet att jag har pratat om det här i någon vlogg. Förlåt. Jag vet att jag har pratat om det här i en vlogg tidigare. Alltså typ när vi flyttade in, att det stör mig. Varje dag så tittar jag mot den här väggen och ska kolla vad klockan är. Och det är så jävla orimligt, för att jag har ju obviously inte bott här hela mitt liv. Och så, men det är så logiskt för mig att det är en klocka här. Jag hade några vänner som tycker att det är logiskt att jag skulle haft en klocka här över dun. Och det har min pappa haft, tror jag. Liksom över köksgrejen. Men för mig är det i alla fall alltid logiskt att det är här. Och jag tror att det är för att vi har ugnen och mikron och sådär hos min mamma. Och där sitter klocka, eller jag vet inte om det gör det längre faktiskt. Men där har det alltid suttit en klocka, det var mitt liv. Så här ser jag sanchetten ut för er som undrar det. Jag håller på att ställa in dem i skåpet bara. Jag borde egentligen diska dem, men jag orkar inte. I don't care. Det här är såna här grejer som kan provocera folk otroligt mycket. Och då får du göra det. That's fine by me. Så jag ska bara ställa upp dem. Och kommer jag stå och störa mig hela dagen på, såklart, att jag inte har tvättat dem. But I don't care anymore. Sen så kan vi då inte göra mer i köket precis den här sekunden. För jag sa det för att det är ingen idé att åka handla lampsladd ännu. Eller hur, älskling? Har du kommit på något nytt? Vi får se vad vi behöver mer. Vi kommer ju säkert att, kan du komma in i bild så de kan få se ditt vackra ansikte? Mm. Nej, men vi kommer ju såklart. Tycker du att det är äckligt att jag inte tvättar de här nu? Ja, med tanke på att vi har en diskmaskin och bara sätter in dem. Jag sa precis till dem att jag skiter i det. Ja, ja, får vi göra det då. Helvete. Vi diskuterade lite. Den här tavlan har jag köpt ifrån Lisette. Ni vet, Lisette Alfredsson, hon är så duktig. Och den här tror jag att vi ska sätta här över. Och det ska Fredrik få fixa sen. Så är det med det. Jag ska försöka hitta något bra ställe också. Alltså, det är så mycket snö ute. Har vi någonsin haft så mycket snö fucking i november, Fredrik? Ja. Den vintern 2010 typ, du vet. Monstervintern. Ska det bli en sån vinter, då kommer jag aldrig att dö. Okej, jag ska öppna de här och de här ska vi alltså ha. Det här är, de här köpte vi på Ikea. Det är stråla. Och de är så, de var så fina. Enkla, men ändå liksom så. Hej allting, hur läget? Hur du har den? Den här ska i alla fall ha en sån här i, oj oj. Oj, oj, hej. Mm. Han blev lite uppstressad, vi pratade precis. Mitt syskonbarn Olle är snart 3. Nej, han har fyllt 3 precis. Eller hur? Ja, han har precis fyllt 3. Och han ringde och facetimade lite. Och då tror jag alltid att de kommer. Och då, alltså att de kommer in här liksom. Och då börjar han skälla lite, bli lite uppstressad för att han tror att det ska komma någon, för de var här igår. Och ja, så var det inte. Så nu har jag gjort det. Jag visste att det här var Ikea, sätta ihop grejer. Så här ser den alltså ut. Mycket sladd, det är så här tygsladd. Jag borde läsa instruktionsboken innan jag gör saker. Fredrik brukar ju föredra att jag gör det. Jag förstår inte vad han menar. Är ni verkligen en pro, vad heter det? Pro instruktionsbok, eller är det något ni inte använder? Okej, okay. Jag behöver ett verktyg, skruvverktyg, Fredrik. Vad behöver du? Ja, ett skruvverktyg, skruvmejsel eller så. Jag kan bara sätta i 2 små skruva. Ja, då. Där, 4. Och när man säger såna här saker så blir de arga om de inte säger rätt sak. Det här är för mig en 4. Alltså, det är 4 stycken. Helt ologiskt.
Vadå? Vad heter det då? Det är stjärnskruv. Nej, det är inte en stjärna. En stjärna är väl inte fyra. Det här är en fyra. Fick jag något eller? Har vi vick igen? Ja, ja. We don't care. We do what we want. Tycker du inte att det är logiskt? Nej. En stjärna har ju inte fyra stjärnspetsar. Sex eller? Så, vad ska du? Men får jag det stora verktyget? Ja, du ville ha det stora verktyget. Nej, shush shush för det. Ja, det är shush shush. Nej. Det ja, varsågod. Jag tror inte jag behöver, vet ens vad du vill kolla. Nej, det var ingen mer. Tjus, tjus. Jo, på nästa då ju. Såklart, jag ska ju göra två. Då ska vi se här. Vi har fyra, nej vi har fem. Fan vad ologiskt. Kolla här, här kommer då ett paket med fyra såna här. Det ska vara fem. Och då har de satt fast den andra i kartongen. Ologiskt. Ska man bara... Ja, fy fan. Så, nu har jag byggt färdigt för en dag. Om Harley får välja så säger han det så att han kan sova på mig. Oj, nu hånglar vi igen. Husse ska nu sätta upp stjärna. Han löste det där med lampsladdar för övrigt. Den där är så jävla fin. Den kommer bli så bra här inne, Fredrik. Det kommer bli. Mm, så nu ska han sätta upp en liten stjärna. Han har redan... gjort en liten spik. Alltså kolla vad det snör ute. Det är helt vansinnigt. Den här lampan behöver vi plocka bort då ju. Ja. Eller? Eller vi kan ha den där, men vi behöver inte ha den tänd. Men jag tänker att det kanske inte stör så mycket att den är där. När, eftersom vi inte har en. Vi har ju inte en adventsljusstake här. Utan vi har ju en stjärna, förstår du? Mm. Så det kanske inte stör så mycket att det är en sidolampa till. Vi ska se hur det ser ut när vi har satt upp den, så får vi se. Harley hatar alla aktiviteter vi gör som inte innebär att vi sitter stilla i soffan. Eller hur, Fredrik? Yes. Kolla hur han ser ut. Så jävla söt. Och så jobbar vidare med stjärnan. Alltså, min hund är helt ok med snö ändå, eller hur, Fredrik? Det är ju bara när det snöar som han inte tycker att det är så nice. Liggande snö, så jag hoppades att det skulle bli en liten snöpaus där ute så vi kunde ta en liten promenad. Men ni ser så sur ut. Att du är så sur, mamma sätling. Den här då, så är det lite grejer som jag har hämtat från mamma. Bland annat den här fick jag ut av mamma. Det är, jag ska ställa den på bordet så att ni ser bättre. Men det är alltså en ljusstake som man sätter levande ljus i, därav ljusen. Och den tänkte jag ha i köket, tror jag. Sen så fick vi lite annat. Jag vet inte riktigt hur mycket jag kommer ha upp i år, men... Jag fick några lite sådana här antika, eller liksom jättegamla julpynt. Men du vet, lite brickor, lite... Åh, här hade vi en till stjärn, sån här, till stjärna. Ja, perfekt. Om vi behöver. Och så lite annat julpynt, en julsäck och en kruka och lite. Den stora tomten ska vara under granen. Okej, nu tror jag de har börjat bre igen. Jag fick precis paket ifrån... Postnord. Och nu tror jag att de har börjat med ni vet, leveranser på lördagar. Alltså, jag tror att det var förra året som vi reagerade på detta, att paketen började levereras även på lördagar och inte bara på vardagar. Och de verkar ha börjat med det redan i år inför typ julhandel och Black Friday och så. För nu fick jag precis paket. Det är ju roligt, en lördag. Det här är från Ritual. Nu ska vi se här. Vi såg hur mycket du tyckte om Suede Vanilla från vår nya doftserie. Så vi ville skicka ett litet kit till dig. Oh my goodness. Okej. För det första så har jag fått. Det här är min favoritdoft. Det här är ju Rituals av Ayurveda. Jag vet inte hur man säger det. Men duschgel, body, lotion, olja och mist. Oh my god, men kolla! Oh, Sweet Vanilla, det stora ljuset! Kolla älskling! Oh my goodness! Åh, det är enormt! Kolla vad jag fick! Det är den nya Sweet Vanilla doften från Rituals. Mm. Åh, fy fan vad gott. Den kom i kalendern och vi har pratat om det ett tag. För den har släppt, men nu har den släppts i butik. Mm. Okej.
I'm excited. Ljuset. Jag fick också handbalm. Love Rituals Foaming Shower Gel. Gud vad gott. Patchouli och mandarin shower gel. Och neroli och sandalwood shower gel. De är ju nice alltså. Och sen är det Good Fortune Body Cream med patchouli och mandarin. Är ju då lite täppt i näsan då efter allergichocken igår. Cotton Blossom Home Perfume. Fy fan vad de här luktar gott. Okej, jag dör. Oj, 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 vad gott. Ooh! I'm excited, men det stora ljuset är från Suede Vanilla. Jag dör. Jag är så glad. Tack, Rituals. Nu ska jag fortsätta med pyntandet, men my goodness, vilket roligt paket. Nu ska vi se. Det här då alltså. Den här är min mamma köpt på loppis på Visingsö, där min mormor bor. Och jag ska bara bröja till dem lite, för de har legat lite i en låda. Sen förra julen. Jag ska bara böja till dem så att alla ser bra ut, så jag vågar sätta ljus i dem. Det här är ju inte en ljusstake som man har tänt liksom skitlänge, för det är ju då trä. Så jag får ut lite stearin. Men framförallt så är den ju väldigt fin att ha framme, vare sig man tänder dem eller inte. Eller hur, Bubs? Ska vi se här. Vi köpte ett det här kronljus. Nej. Kronljus på IKEA. Det var erbjudande. Eller hur, Bubs? Mm. 100 kronor för 50 stycken. Nej, inte 100. Jo. Jo. Det var det nog. Spännande. Nu är den stora frågan, Fredrik. Älskar du julstjärnor? Nej, inte jättemycket. Tycker du att de är jätteroliga att sätta upp? Ja, det är de. Gud, det måste vara det roligaste du har gjort hela ditt liv. Ja, har du slutat snö nu? Ja. Då ska jag ta ut min hund ASAP. Berbera. Under tiden vi var ute så satte Fredrik upp tavlan här. Det blev ju skitbra ju, Fredrik. Det blev jättebra. För jag älskar den. Och sen är ju då stjärnan i köket, om ni ser den något här uppe. Är det blev också så fint. You are really good, älskling. Har ni sen tyckt att det var helt ok att vara ute? Eller hur? Helt ok. Ja. Åh, vilken pussgurka. Hör sluta. Mamma vloggar här nu. Aj, han bet med läppen. Han bara... Du. Okej, nu har vi kommit på någonting. Vad har vi glömt? Matta till under granen. Alltså nu har inte vi en äkta gran, för vi har ju köpt det, jag ska visa. Vi har ju köpt den här på plantagen. Vi ska se om ni får någon fokus. Langfjälla, säger man så, Fredrik? Ja. Langfjälla. Langfjälla. Och därför behöver man ju egentligen inte en matta för själva barret. Men det är ju fint. Och jag tänker att det blir som en skyddande grej mellan golvet och benen liksom. Så det ska vi nu åka och köpa, och då ska vi också passa på att hämta någon mat. Jag föreslog Chop Chop. Gick det hem hos herren? Det går hem för mig, men din favoriträtt är borta. Ja, det är ju faktiskt lite illa. Chop Chop har alltså slutat med Dynamite Chicken. Jag fattar inte hur, för det var den godaste. Jag vet inte om de har slutat med det redan, men jag gissar det. Det stod så på Chop Chop, eller det stod så på Chop Chop. Det stod så på TikTok när jag såg på deras Chop Chop. Nej, men jag skulle bara lägga fram allting så att jag inte köper något mer julpynt, för det finns ju alltid risk för det om vi går in på julhörnan. Men vi har tittat på de mattorna som fanns på både Bauhaus, Eko, vad vi nu var inne på, IKEA. Och det fanns ju några fina men inte perfekta. Så vi ska åka hämta mat i alla fall och försöka hitta oss en liten matta. För nu tog vi på oss, jag tog återvinningen, Fredrik tog pantsäcken. Ska vi åka panta när vi ändå åker till Hansa? På Citygross här i Kalmar så har de en sån här, man bara häller i panten i. Man behöver inte stå och, ja, man bara vänder påsen upp och ner. Nu ska jag försöka att inte ramla på väg till bilen. Okej, vi är på Chop Chop nu, och jag sa ju det att min favorit med Dynamite Chicken är... De har slutat med den, men de har börjat med något nytt som heter Hot Basil Chicken. Och det här är min andra favorit som heter... Spicy lime chicken. Så nu ska jag testa den här första gången. Fredrik har tagit samma såklart. Så låt oss äta det här.
Oj. Mm. Den var ganska stark. Mm. Alltså för att vara chop chop. Väldigt typ så här sojig. Alltså salt liksom. Men väldigt god. Okej. Okay. Supergod. Nu ska vi äta. Nu är vi på Rusta har vi kommit till. Jag kan inte spela in så här mycket för det är så mycket ljus här, eller vad heter det, ljud här inne. Men den där kappan tror jag. Köpte du den? Den tog vi. Den tog vi till köket. Den var ju sett. Och nu ska vi ta ett varv. Ah, jag måste gå ett varv runt julgrejerna för vi har inte varit på Rusta än. Oh, kolla med glitter. Oh my goodness. En del av er har ju träffat min systerdotter Moa. Hon är 8. Hur mycket tror ni inte hon skulle älska den här tomten? Kolla de små tofflorna. My goodness. Här fanns det för övrigt de perfekta julgransmattorna. Det var precis en sån här jag ville ha. Den är grön och med naturfärget. Jag vet inte om det heter så. Det var massa fina. Det var precis vad vi behövde. Gud, det är kaos överallt. Men här på Hansa i Kalmar. Det är ju typ vårt köpcentrumdel. Men nu är vi alltså på Citygras. Så jag ska bara slänga i. Då gör man alltså så här. Då ska vi se. Starta. Öppna, häll. Och sen är det färdigt. Ja, jävlar vad blaskigt det är. Nu ska vi gå in på Dollarstore en sväng. Här, för er som inte vet det då, så har ju Dollarstore öppnat i Kalmar och ligger här vid gamla modehuset, eller då, den nya The Box. Nu är vi tillbaka hemma i lägenheten. Min bonussyster Sandra kom precis för några minuter sen för att hon ska på bal ikväll, så jag ska sminka henne. Och jag tror inte jag nämnde det tidigare idag, men det ska jag göra. Så jag ska plocka fram nu medan hon är och duschar och så ska jag plocka fram kittet. Så det ska jag göra, och under tiden som jag gör detta, det här vi har handlat lite nu då, ska visa senare sen när vi pyntar. Under tiden som vi sminkar och så då ska Fredrik sätta upp julgranen. Så ni får följa med i en liten timelapse där, eller hur älskling? Yes. Okej, okay, alltså jag jobbar ju inte som makeupartist så, men jag har alltid ett kit redo för att sminka. Och jag brukar sminka Sandra, som är min bonussyster, ganska mycket. Så jag har plockat fram lite. Sen har jag mitt sminkrum precis här i rummet bredvid, så jag kan gå och komplettera saker ur det stora kitet om jag behöver det. Det här blir det vi ska, jag ska se om vi kan se någonting. Det här blir Hero-produkterna för sminkningen. Men nu har vi inte tid för det här, vi har bråttom, så jag ska sätta henne här på mitt bord för att inte jag ska bryta ryggen. Och sen ska vi köra, alltså kolla här hur hjulet ser det inte ut då. Det är mysigt hörni. Det här är min bonussyster Sandra. Och vi har sminkat henne, eller jag har sminkat henne inför balen, känns det bra? Ja, väldigt. Ja, hon ska på bal, är det på slottet? Ja, bal på slottet. Ja, så där har vi sminkat nu, du är så fin, känns det bra då? Ja. Jag har, hon fick låna en hårnål här från My Molly Menti. Och så har jag fixat, lockat håret lite och så lite svart. Så nu ska Fredrik köra henne till The Ball. Jag säger ju det, att när jag säger att jag har en stor familj, så har jag en stor familj. Sandra är yngst utav mina bonussyskon. Och vi har bott ihop liksom i 10 år kanske, eller något. Så vi har ju alltid liksom, det är familj liksom. Här ser det ut som det ska. Fredrik satt här då. Fredrik har då satt ihop granen under tiden som vi sminkar och det. Och han har börjat sätta snöre på alla julkulorna. Nu så gick han ut ur bilen för han ska köra Sandra då till slottet. Kalmar slott där de skulle vara. Nu ska jag sätta mig och ta det lite lugnt några minuter innan jag plockar bort mitt makeup artist kit. Det blev inte så stökigt. Sen ska jag förhoppningsvis hinna klart den där lilla julgranen idag. Det är så juligt här hemma. Makes me so happy. Så, nu har jag plockat undan lite. Fredrik är då och kör Sandra och dem till slottet som jag sa. Och jag tänkte, den här köpte vi på Rusta. Alltså jag älskar Rusta, de har så jävla mycket fint. Och jag köpte då en julkappa till fönstret här. Med små tomtar på. Så den ska jag byta till. Så jag ska ta ner den här. Den här kan jag ju flytta på. Jag
ställde bara in sakerna i sminkrummet. Jag kan ställa undan. Jag kan ställa undan det ordentligt imorgon. Men nu så ska jag... Alltså hur fin är inte den här julstjärnan? Jag köpte ju den på, eller du köpte ju... Jag säger ja, men det är ju vi som handlar såklart. Köpte den på IKEA. De hade så mycket fina. De hade något designsamarbete nu, såg vi på IKEA. När vi handlade julgrina då, inför jul. Jag kommer inte ihåg exakt vad designen hette nu. Och den stjärnan var ifrån det. Bland annat. Nu ska vi se här om jag kan få av den här. Den där slöjan. Vad fan heter den sån här kort kanin? Kappa eller? Det blev väl jättefint. Oh my goodness, gulligt. Det här var alltså granen då. Och nu ska jag liksom, Fredrik har bara satt ihop den här. Jag ska fixa till alla såna här, ja, liksom spröda ut den lite innan vi kan, vad heter det? Ska vi testa och sätta ljus i den? Kan ni se hur det ser ut innan jag drar ut den? Ska se. Kolla, oj. Okej, det här eluttaget är tydligen skräp. Oh my goodness. Så ser den ut. Det kommer bli så fint när den är klar liksom. När jag har dragit i alla dessa små grejer liksom i den. Okej, den är inte riktigt perfekt än. Jag tänker att jag fixar till de sista grenarna när vi dekorerar den. Men shit, vad fin alltså. Stor, fin. Okej, jag var tvungen att sätta dit stjärnan för att se så att den var fin. Den var fin, it sparkles. Och så har jag gjort lite, det ser ju crazy ut nu. Jag har inte fixat den klart såklart. Men liksom de här pärlbanden då, eller vad man ska säga. Och de kommer jag flytta lite på under tiden som jag liksom sätter kulorna. För att de ska ligga bra. Men jag behövde få en mall först. För att se hur de skulle vara. Liksom. För att få lite känsla för att. Och så kommer jag flytta dem. Hej Woven. Hej då. Det kommer bli lite mysigt. Nu sitter vi och trär alla dessa. Vad heter det? Trådar eller? Ja. Så? För att hänga upp dem. IKEA. Det är sådana här små krokar. Sätter man en lilla så då. Fy fan vad enkelt, men de behöver vi inte förbereda då ju. Utan de sätter vi när vi sätter kulorna i granen liksom. Ja, de tar vi igen. Ja, men jag menar det. Så då låter jag den ligga. Har vi gjort några guldiga eller? Ja, grisarna. Åh, kan jag få den med roliga gröna som du köpte? Ja, de har också snöre på sig redan. De här var så himla fina, jag vet inte om ni ser något där borta. Men så himla fina. Okej, jag var tvungen att ladda min kamera lite grann. Men nu har vi pyntat, kanske inte riktigt klart och den är inte helt perfekt. Men, kolla. Fredrik är där bakom, för nu ska nu strax starta lyset. Ska du göra det nu? Ja, första gången startar den. Kör då. Den är så fin! Oh my goodness! Vad tycker du, Fredrik? Ja, vad fin den blev. Kan du snurra stjärnan lite till vänster? Förstår du? Så ja. Ska se. Jag ska fixa några av de här, ja du vet, pärlbanden och så. Men är den inte fin? Alltså vi har så mycket julpynt kvar, men det gör väl inget, men... Tycker du att det är tillräckligt, Fredrik? Nej. Ska vi ha mer? Vi ska ha mer. Låt oss göra mer. Ni får se när allt är färdigt, hörni. Och här är våran färdiga gran. Kolla. Vad fint det blev. Gud, man ser verkligen hur gröna väggarna är, Fredrik, när det kommer ljus där. Det gör man. Åh, det blev så bra!
Och så blev faktiskt vårt hem julpyntat 2022. Och alltså det är säkerligen inte helt klart. Vi kommer säkert ändra lite och så. Jag ser att Harry vill vara med. Men alltså det blev så bra, den här ljusstaken är en utav mina, adventsljusstaken är en utav mina favoriter från hela liksom grejen. Men granen blev så fin och jag är så himla nöjd. Men innan jag och Fredrik ska ha glöggmys här hemma, så Fredrik står i köket nu och kokar lite glögg och skalar lite mandlar åt oss, så vill jag bara påminna er om att det här är ett perfekt tillfälle att unna er en ny säng. Det är alltså upp till 70% rabatt på alla Emma Sängs produkter. Och med koden GRAS med 2A så får du alltså 5% extra utöver det när ni köper en säng. Alltså vad ni än köper, bara madrassen, så hos Emma. Och jag kan säga det, dyrt och heligt, Emma sängen är den bästa sängen vi någonsin har haft. Den är så skön och vi har som sagt haft den nu då större delen av året och vi är så nöjda med den. Den är så fin, den är så skön, den har inte sjunkit ihop, den är enkel att hålla ren. Ja, men alla de sakerna som vi värderar väldigt, väldigt högt älskar jag med min Emma-säng. En annan grej som jag också tycker är väldigt viktigt när man pratar om sängar och så är att jag vet att allting inte funkar för alla jämt, men jag har aldrig hört någon, handen på hjärtat, som är missnöjda med sin madrass eller säng ifrån Emma Säng. Och jag kan säga det också att när man har vunnit ett oberoende test som Emma Säng har, alltså tester som är gjorda inte från företaget utan från någon annan, och vinna så ofta och så mycket som Emma Säng gör, det säger en hel del om kvalitet. Och det är ärligt talat den bästa madrassen som vi någonsin har haft. So I love it so much. Så tack så jättemycket Emma Säng för att ni sponsrade den här lilla vloggen. Men nu ska jag hjälpa Fredrik och göra i ordning lite glöggmys.